Då ska vi se hur stort det vinkelräta avståndet från E från den punkten till AB är. Och nu försöker jag att rita en linje då som börjar här uppe någonstans och går genom den och går till E där jag har en vinkel som är 90 grader där och den är 90 grader här. Nu kommer det här att bli lite grann kluttrigt här. Men om vi tittar på triangeln som ser ut så här. Som är alltså triangeln ADG. Så där, Så är den här vinkeln här då ADG. Här har jag en vinkel som är 90 grader. Och det betyder att den här vinkeln tillsammans med den vinkeln också måste vara 90 grader. Men om den vinkeln och den vinkeln är 90 så måste också den här vinkeln tillsammans med den här vinkeln vara 90. Och Det betyder att den här vinkeln där är lika stor som den där vinkeln där i den här övre triangeln. Sen gör vi samma sak men då undersöker vi den här vinkeln. Den här vinkeln Tillsammans med den vinkeln är ju 90 grader Och jag har den här triangeln här Där den här vinkeln är 90 grader Och då betyder det att den här vinkeln Tillsammans med den vinkeln här också måste vara 90 Därför vi har ju återigen en triangel och vinkelsumman i alla trianglar är 180 grader och Om den är 90 så måste ju den den var 90. Men eftersom den och den är 90 och den här vinkeln och den där vinkeln också är 90 så måste den där vinkeln vara lika stor som den där vinkeln. Så det gör ju det att den där vinkeln och den vinkeln är lika stor och den vinkeln och den vinkeln är lika stor. Så där. Okej. Okay. Nu så ska vi titta och se vad vi mer kan göra för någonting. Ja, vi vet ju då att den här triangeln är likformig med den här triangeln. Så en sträcka i den här triangeln förhåller sig på samma sätt som en sträcka i den här triangeln. Då alla sträckor är antingen eh, ökade eller minskade med lika många procent. Så om vi säger att den här sträckan här... Om vi säger att den där sträckan är X lång då måste den där sträckan vara 8 minus X lång. Så 8 minus X på det där sättet så. Och då kan jag använda mig av likformighet. Och då kan jag ta att den här sträckan, nu ska vi se vilken vi ska börja med. Jag tror vi börjar med den här som är 8 minus x. Den här sträckan 8 minus x förhåller sig till motsvarande sida och det är höjden här som är x. På samma sätt som den där sträckan 3 förhåller sig till sträckan 5. Sen gör vi korsvis multiplikation. Och då får jag 5 parentes 8 minus x. En lika med 3 gånger x. Och sen så multiplicerar jag in 5. 5 fem gånger 8, det är 40. Minus 5 gånger x, det är 5x. Är lika med 3 stycken x. Sådär. Sen lägger jag till 5x på båda sidor. Så får jag 40 är lika med 8 stycken x. Jag la alltså till 5x plus 5x där. Och nu så delar jag med 8 på båda sidor. Så får jag det att x, nu börjar jag med xet här, x är lika med 40 delat med 8 och 40 delat med 8, det är 5. Så X är lika med 5 centimeter. Och det X här nu som jag har fått fram. Det är ju detsamma som avståndet från E till AB. Så svar. Avståndet. Är. 5. Centimeter långt. Då. Sådär.